Hej allihopa! Under sommaren så brukar ju en sminkrutin kanske inte se riktigt likadan ut som under hösten och vintern och våren och så. Så idag tänkte jag att jag skulle visa er min sommarrutin, alltså sånt smink som jag oftast bär till vardags på sommaren. Och under sommaren så bär jag betydligt mindre smink och jag försöker ha en ganska lätt bas och hålla det väldigt enkelt. Så jag tänkte visa er vad jag brukar använda. Så jag brukar börja med att kolla om det är någonting jag vill dölja, men just nu så har faktiskt min hy varit ganska bra. Håll tummarna för att det håller sig så. Men jag vill ändå täcka lite under ögonen, så då tar jag min Viva La Diva 3-in-1 Concealer. Och så kommer jag använda den här lite rosa bara för att täcka det blåa under ögonen. Och då ser jag även till att använda en handrengöring först så att det inte blir en massa bakterier i. Sen går jag in med min mineralfoundation och den här är egentligen för ljus för mig nu, men jag ska ändå bronsa upp ansiktet så jag tänkte att jag kan använda den ändå. Om jag känner att jag har en riktigt bra dag så kan det faktiskt vara så att jag struntar i mineralfoundationen, men idag känner jag att jag vill ha lite av den på, så då tar jag den. Och där tar jag bara med min stora puderborste från Real Techniques, så jag vill ha ett väldigt lätt resultat, det behöver inte vara så himla täckande. Sheltered from the sunlight in the shade beneath the tree. We hide behind the shadows like an orphaned refugee. The apple tree of knowledge shed its fruit along the way. The injury is fading but the hunger is here to stay. Sen när det är klart så vill jag få lite färg i ansiktet igen och då brukar jag gå in med en bronzer. Och den här bronzerpaletten har varit min bästa vän den här sommaren. Det är The Bronzed and the Beautiful från Too Faced och den innehåller bronzers och highlighters. Så Chocolate Soleil här brukar jag använda till contouring om jag känner för det. Sun Bunny brukar jag använda för att värma upp ansiktet. Och sen så kan jag även använda den här sidan av Snow Bunny till lite highlighting. Och jag har ju pratat om den här förut, men ja, den är verkligen helt fantastisk. Speciellt nu så här sommartid när man kanske använder lite mer bronzer än vanligt. Så då tänkte jag börja med att göra lite contouring med Chocolate Soleil. Och då använder jag min contour brush från Real Techniques. When there's no memory of what we used to be. Golden sunrise. Sen så går jag in med Sun Bunny och det har verkligen varit en stor favorit den här sommaren. Och den applicerar jag med min blush brush från Real Techniques. Och den applicerar jag bara där solen brukar träffa och där jag har fått lite färg. Så typ kinderna, pannan, ner för näsan och hakan. Och sen brukar jag även ta ner det lite på halsen och så. Om jag känner för det så brukar jag även ta lite highlighter från Snow Bunny som sagt, så det tänkte jag göra idag. Och då använder jag min contour brush från Real Techniques igen. The heads all turn to darkness when the sun engulfs the sky. The brightness overwhelms. Sen är det dags för rouge och en favorit som jag haft den senaste veckan är det här som kommer från Accessorized och den heter Merged Baked Blusher och det är färgen Scandal. Och den är superfin men den är ganska skimrig så just därför så har den varit en favorit nu på sommaren. Men på vintern så undviker jag den här lite. Och även den applicerar jag med min blush brush från Real Techniques. Och den applicerar jag bara längst in på kindäpplet. To the unadjusted eye. We're taught to follow blindly like there's nothing here to see.
Sen så är det dags att gå på ögonen och de brukar hålla väldigt, väldigt enkla så här sommartid. Antingen så använder jag mig bara av mascara eller så brukar jag använda något skimrigt på locket bara. Till exempel så har jag gillat den här NYX Jumbo Eye Pencil i färgen Yoghurt som är en superfin skimrig färg som ni ser där kanske. Eller så har jag använt mig av en av mina favoritskuggor från MAC och det är Retrospect som är den här ljusa skimriga. Jag vet inte om ni ser lite kanske. Men idag så tänkte jag faktiskt hålla mig till endast mascara. Och då använder jag mig av min Make Up Store Multilash Mascara som har varit min absoluta favorit ett bra tag nu. Så först börjar jag fransarna och sen applicerar jag den. A slave to some philosophy will somehow make you free, and you will be so gladly handcuffed in light and from above. Sen så är det dags för ögonbryn och på senaste tiden har jag faktiskt varit extremt förtjust i min ögonbrynspenna från Isadora. Jag har typ inte använt den här innan för jag tyckte inte om den, men sen nu så har jag helt plötsligt börjat använda den. Så den kommer jag applicera idag och det är Isadoras Eyebrow Pencil och jag har det i färgen Dark Brown. Inspelningen stängdes visst av mitt i, men det jag gjorde var i alla fall att fylla i ögonbrynen. Och nu så tänkte jag använda min Eyebrow Fix från H&M för att se till så de håller sig på plats hela dagen. Och då brukar jag skrapa av för det brukar komma så himla mycket på borsten så ögonbrynen blir typ helt blöta om man inte gör det först. Då skrapar jag bara av lite och sen borstar på. Sen så har jag även blivit väldigt förtjust i den här eyebrow liften från Isadora. Jag har haft den här ganska länge men jag fastnade inte för den när jag fick hem den så därför har jag inte använt den så mycket. Men nu har jag alltså börjat använda den och den lägger jag bara lite under brynet för att highlighta ögonbrynsbenet. Och så här ska det alltså inte se ut utan jag kommer bara blända ut det lite med fingret. Så där, jag tycker det ger ett litet lyft. Och sen vill jag även ljusa upp ögonen lite till och då använder jag mig av min inliner kajal från Isadora i färgen blond. Jag älskar den här för att ljusa upp ögonen. Så den lägger jag på vattenlinjen. Sen för att göra den här enkla sommarlooken lite roligare så brukar jag avsluta med något färgglatt på läpparna. Så idag tänkte jag måla med Rimmel Moisture Renew Lipstick i färgen Coral Queen. Som jag fick hem för bara ett litet tag sen och jag har inte testat den här så mycket så därför tyckte jag att det kunde vara passande att använda den idag. Och det avslutar min sommarrutin. Det är väldigt enkelt men väldigt fräscht och det går väldigt fort. Nu tar det ju lite tid eftersom jag berättar och visar allting samtidigt. Men när jag gör det här själv så tar det väl 5-10 minuter högst. Så det går fort och jag tycker det blir väldigt fräscht och snyggt. Så jag hoppas att ni tyckte om den här videon och glöm inte att gilla videon om ni gjorde det. Och ni får jättegärna kommentera om ni har några tankar kring videon eller vill ställa några frågor eller vad som helst. Och sen får ni inte heller glömma bort att prenumerera ifall ni vill se fler videos från mig. Och så får ni ha det så jättebra och så hörs vi i nästa video. Hej då allihopa! Question is a sin. Is there no remedy for the state?